Ni ton för funktionen f gäller att f av x är lika med x upphöjt till 2 minus 4x plus c, där c är konstant, en konstant. Punkten 5 och 7 ligger på funktionens graf. Bestäm koordinaterna för en annan punkt som också ligger på grafen. Okej, ska vi titta? Då har jag ju. Vi kan sätta in dessa, så letar vi efter c istället. Så har vi en fullständig funktion. Så har vi 7 är lika med 5 upphöjt till 2 minus 4 multiplicerar med 5 adderar med c. Så har jag 7, så har vi 25 minus 20 adderar med c. Och det här är 5 adderar med c, så tar jag med c. Nej, så tar jag med c. Så tar jag med 5 menade jag. 3 med 5, så 3 med 5 så att jag har bara c kvar. Så c är lika med 2. Så min funktion nu, f av x är lika med x upphöjt till 2 minus 4x plus 2. Då kan jag skriva f av 0 nu. Så har jag 2. Alltså 0 plus minus 0 är 2. Så punkten är 0 och 2 till exempel. F av 1, så har jag 1 minus 4 plus 2. Vad blir det? Minus 1. Okay. 1 och minus 1. F av 2. 4 minus 8 plus 2, så har vi minus 2. 2 minus 2. Och sen F av 3. Så har jag 9 minus 12 plus 2. Så har vi 3 är minus 1 också. 11 minus 12. Så det har jag gett många redan, men ni kan leta efter hur många som ni vill, så länge ni har en fullständig funktion som ni har hittat genom att använda den punkten 5 och 7-punkten.